Så jag satt i en position som jag inte har varit van vid innan och behövt liksom ta fram en ny del av mig för att våga köra. Jag har aldrig gjort live-tv, jag har aldrig dansat, jag har aldrig gjort de här grejerna. Så att det blir också det som stor påverkan på en själv, och man har fått se nya sidor av sig själv, vilket har ökat självförtroende. Och det har varit underbart. Alltså. Ja, det händer grejer. Mm. Vad har ni lärt er av de sidorna som ni har fått upptäcka? Jag gick in lite med inställningen att jag vill kunna visa så här, ingenting är omöjligt, oavsett så här, vem du är. Alltså i början när jag gick in, jag har ju varit underdog, även fast jag haft jättehöga poäng, har jag varit underdog i typ varje plan. Jag har varit i 3 dueller. Det är liksom, jag har ändå, det har känts som att jag har jobbat lite i motvind, även fast jag kanske inte har det nödvändigtvis. Men jag ville bevisa delvis för mig själv, men också för folk, att så här, allt går om man bara vill det tillräckligt mycket. Och jag har nog aldrig velat någonting så här mycket. Jag har gjort allt från Melodifestivalen och allt vad det är. Det går inte så att jämföra med hur mycket jag vill det här kontra någonting annat i ditt tidigare. Men underdog-perspektivet kanske sitter hos dig bara. Förmodligen. Men det har också varit till min fördel, tror jag, mentalt. För att man har varit så här... Jag har inte varit en favorit, tror jag. Det så har det inte känts i alla fall. Ja, fast det har ju också visats med tittarrösterna. För att du har ju varit en solklar favorit hos juryn. 10 poängen bara haglar in. Samtidigt, som du säger, har du tvingats duellera eftersom tittarrösterna inte har varit tillräckligt många. Ja, så det är ju, man vet ju inte vad det beror på. Förhoppningsvis så är det väl att folk har tänkt att jag har höga poäng och att han är safe. Vi räddar någon annan. Men man vet inte. Och så här, i slutet av dagen, är det någon jag ska, alltså, jag tror vi båda känner så att är det någon man vill ska stå i final med, så är det ju med, ja, med varandra. Ja, det... Men nu vill ni ju bara att den andra ska snubbla. Jag har erbjudit Filip pengar.